Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar migrationsminister Maria Malmer Stenegard, Ludvig Aspling från Sverigedemokraterna, Christian Karlsson från Kristdemokraterna och Fredrik Malm från Liberalerna. Under pressträffen kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer PowerPoint-presentationen och sändningen att finnas tillgängliga på regeringens webbplats regeringen.se. Hej och varmt välkomna till den här pressträffen. Som ett led i regeringens arbete med att åstadkomma en ansvarsfull, ordnad och rättssäker migrationspolitik så presenterar vi nu de tilläggsdirektiv till utredning om stärkt återvändande verksamhet som regeringen har beslutat om. Sverige har fått ett allt större problem med olovlig vistelse, det vill säga personer som vistas i landet utan att ha rätt till det. Det kan vara personer som är i landet utan att ansöka om uppehållstillstånd eller som stannar kvar trots att de har fått ett utvisningsbeslut. Vid våra gränser förekommer ett mer eller mindre konstant flöde av personer som saknar rätt att resa in i landet och vistas här. Det visar inte minst erfarenheterna från de sedan november 2015 tillfälligt återinförda gränskontrollerna. Vid gräns helt enkelt. Regeringen är angelägen om att komma till rätta med att människor vistas olovligt i Sverige och de problem som detta för med sig för samhället. Bland annat i form av säkerhetsrisker. Att vi har kontroll över vilka som vistas i landet är också en förutsättning för den reglerade invandringen. Men man ska också komma ihåg att ett liv i skuggsamhälle innebär stora risker och ofta mycket svårt lidande, inte minst för kvinnor och barn. Inre utlänningskontroller, det vill säga kontroller av utlänningars rätt att uppehålla sig i landet, är ett viktigt verktyg för att upptäcka dem som vistas i Sverige utan att ha rätt till det. Regeringen har redan vidtagit flera åtgärder för att stärka arbetet med dessa kontroller. Polisen har fått i uppdrag att prioritera arbetet med inre utlänningskontroll och antalet kontroller ska öka med minst 25% i förhållande till föregående år. Polisen har också fått i uppdrag att öka bekämpningen av irreguljär migration och prioritera ett effektivt verkställighetsarbete. Lagändringar som innebär utökade polisiära befogenheter i gränsnära områden, bland annat utökade möjligheter för polisen att göra inre utlänningskontroller i sådana områden, har nyligen trätt i kraft. För att komma till rätta med problemet med olovlig vistelse krävs dock ytterligare åtgärder. Och regeringen har därför beslutat att ge en utredare i uppdrag att överväga och lämna förslag på lagändringar i en rad frågor som handlar om att förbättra återvändandet och kontrollen över utlänningar som vistas i Sverige. Det är ett viktigt steg i det paradigmskifte som regeringen nu genomför i migrationspolitiken. Det handlar om tilläggsdirektiv till den pågående utredningen om stärkt återvändande verksamhet och vi kommer nu att övergripande gå igenom utredningens nya uppdrag. Och det är alltså inte bara ett förslag som det kanske har framställts ibland. Och därmed så skulle jag vilja lämna ordet till Ludvig Aspling. Varsågod. Tack så mycket. Ja, en viktig åtgärd för att komma till rätta med problemet med olovlig vistelse, alltså att personer vistas i Sverige utan att ha rätt till det, och i förlängningen det som vi brukar kalla för skuggsamhället, det är att säkerställa att myndigheterna har tillräckligt effektiva verktyg för att kunna kontrollera att personer som vistas i Sverige också har laglig rätt till att göra det. Utredaren får därför i uppdrag att göra en bred översyn av regelverket om inre utlänningskontroller. Och inre utlänningskontroll är alltså när man kontrollerar en persons rätt att vistas i landet. I motsats då till utlänningskontroller som sker vid gräns. Syftet är att ge myndigheterna ytterligare verktyg för att upptäcka och förhindra olovlig vistelse i Sverige. Och att stärka återvändande arbetet. Så, då behöver jag en bildbyte. De grundläggande kraven
För när polisman då kan genomföra en inre utlänningskontroll som gäller idag riskerar att innebära att kontroller inte alltid genomförs då det är befogat och då det behövs. Utredaren ska därför särskilt se över grunderna för när inre utlänningskontroller får genomföras. Inriktningen ska vara att öka myndigheternas möjligheter att kunna utföra sådana kontroller. Exempelvis så är det idag inte möjligt att genomföra mer selektiva kontroller eller stickprovskontroller, vilket skulle kunna vara ett effektivt verktyg i det här sammanhanget. Vidare är det inte ovanligt att personer exempelvis har fotografier på sina ID-handlingar i sina telefoner. En viktig fråga för utredaren blir därför att ta ställning till hur en befogenhet kan utformas som ger myndigheterna möjlighet att i samband med inre utlänningskontroller också eftersöka, omhänderta eller gå igenom exempelvis telefoner för att kunna ta reda på en persons identitet den vägen. Det kan man alltså inte göra idag. Och behov av den här typen av befogenheter har i olika sammanhang lyfts fram av Polismyndigheten. Och det tycker jag är hög tid att en utredare nu börjar titta på det här. Så, då skulle jag vilja lämna vidare till Christian Karlsson. Tack så mycket. Att förhindra hot mot Sveriges säkerhet är en av de högst prioriterade frågorna för regeringen. Att personer som söker sig till Sverige använder falska eller dubbla identiteter skapar stora problem för myndigheternas arbete och för samhället i stort. Och en särskilt allvarlig följd av ett sådant identitetsmissbruk är att det försvårar arbetet med att förebygga och förhindra våldsbejakande extremism och terrorism. Det är därför av stor vikt att myndigheterna har effektiva verktyg som gör det möjligt att upptäcka falska identiteter i migrationsprocessen. Ett viktigt och tillförlitligt verktyg för att komma till rätta med missbrukta identiteter är användningen av biometri. Till exempel genom kontroll av fingeravtryck eller ansiktsigenkänning. Det kan bidra till att Migrationsverket får ett mer tillförlitligt underlag för beslut och att identitet och vistelserätt kan kontrolleras mer effektivt. Dagens regler innebär en hel del begränsningar när det gäller Migrationsverkets möjligheter att använda biometri i utlänningsärenden. Migrationsverket har inte rättsliga förutsättningar att ta upp och använda biometri i den utsträckning som behövs och som myndigheten själv efterfrågar. Utredaren får nu därför i uppdrag att se över regelverket om användningen av biometri i utlänningsärenden så att biometri ska kunna användas i större utsträckning och på ett mer effektivt sätt än idag. Det kan till exempel handla om att fingeravtryck och fotografier får tas upp och sparas i fler typer av ärenden och också att det får sparas under en längre tid. Utredaren ska också ta ställning till hur Migrationsverket i större utsträckning ska få ta fingeravtryck och fotografera en utlänning för att kunna kontrollera mot personens uppehållstillståndskort eller ID-handling. Insamling och jämförelser av DNA-uppgifter är ju en beprövad och tillförlitlig metod för att kontrollera en persons identitet. Och Migrationsverket erbjuder idag DNA-analyser i vissa anknytningsärenden för att styrka släktskap. DNA-analyser används däremot inte i utlänningsärenden i identifieringssyfte. Det har inte tidigare utretts som möjlighet att använda DNA-analyser skulle kunna bidra till att klarlägga identiteten hos personer som söker sig till Sverige. Till exempel då som ett komplement till fingeravtryck och fotografier. Behovet och nyttan av DNA-analyser behöver såklart noggrant vägas mot konsekvenserna av en sån ordning och intrånget i enskildas integritet. Och utredaren ska därför även ta ställning till om det bör införas en möjlighet att använda DNA-analyser i ärenden om uppehållstillstånd och vid inre utlänningskontroller för att kontrollera utlänningars identitet och rätt att vistas i landet. Med det så lämnar jag över ordet till Fredrik Malm. Ja, tack så mycket Christian. Nu ska vi se, vi har fått rätt bild där också. Sänkt åldersgräns för att ta fingeravtryck. Idag är
åldersgränsen 14 år för att ta fingeravtryck i vissa utlänningsärenden, till exempel vid inre utlänningskontroller. Att kunna ta fingeravtryck på barn yngre än 14 år skulle öka möjligheterna till identifiering och bidra till att skydda barn bland annat från att utnyttjas i kriminalitet eller olagligen berövas sin identitet. Och i utredarens uppdrag så ingår därutöver att föreslå en sänkning av dagens åldersgräns för att ta fingeravtryck i vissa situationer. Idag är gränsen då 14 år. Varje barn har rätt till sin identitet, bland annat medborgarskap, namn och släktförhållanden. Om ett barn olagligen berövats en del av eller hela sin identitet så har Sverige en skyldighet att ge stöd och skydd i syfte att snabbt återupprätta barnets identitet. Det följer av barnkonventionen också. Utredaren får därför i uppdrag att föreslå en sänkning av åldersgränsen för att ta fingeravtryck på barn. Då ska vi se, förlängd eller avskaffa preskriptionstid. Ja, det är, i första hand så är det ju den som har ett utvisningsbeslut som är skyldig att självmant lämna Sverige. Det är inte svenska myndigheter som genom tvångsåtgärder ska behöva verkställa beslutet. Idag upphör dock ett utvisningsbeslut att gälla, det vill säga det preskriberas efter 4 år. Det innebär att om en utlänning håller sig kvar i landet efter att denna period löpt ut så kan en ny asylansökan lämnas in och asylprocessen börja om på nytt. Och siffror visar att i år så är cirka var fjärde asylsökande en person med ett preskriberat avslagsbeslut. Nuvarande längd på preskriptionstiden kan därför bidra till att enskilda håller sig undan, vilket i sin tur gör att arbetet med återvändande försvåras och blir mindre effektivt. En förlängning av preskriptionstiden skulle därför vara ytterligare ett verktyg för att öka effektiviteten i återvändandet. Utredaren ska därför ta ställning till om preskriptionstiden för ett avlägsnande beslut ska förlängas eller avskaffas helt. Förlängda återreseförbud också. I många fall så får ju en person som har ett avlägsnande beslut också ett förbud att återvända till Sverige inom en viss tid. Ett så kallat återreseförbud. Ett återreseförbud är idag som huvudregel mellan 1 och 5 år långt. Om en person utgör ett allvarligt hot mot allmän ordning eller säkerhet så får ett återresebeslut bestämmas till en längre tid än 5 år. Och regeringen anser att det är viktigt att längden på återreseförbud kan bestämmas på ett individuellt och nyanserat sätt och att myndigheterna har utrymme att ta hänsyn till alla omständigheter som kan vara relevanta, till exempel säkerhetsaspekter. Och för att möjliggöra detta kan det i vissa situationer vara motiverat att besluta om längre återreseförbud än vad som är möjligt idag. Och det ingår därför i uppdraget till utredaren att se över hur återreseförbud ska kunna bestämmas till en längre tid, men också om återreseförbud utan tidsbegränsning ska kunna meddelas i fler fall än idag. Då lämnar jag över ordet tillbaka till Maria Malmen Stenegard. Och för att åstadkomma ett effektivt återvändande arbete så krävs en välfungerande samverkan mellan berörda myndigheter och kommuner. Utgångspunkten ska vara att våra myndigheter samarbetar med varandra och inte motarbetar varandra. Som ett led i detta är det nödvändigt att det finns förutsättningar för ett effektivt informationsutbyte där kommuner och andra myndigheter inom ramen för sin verksamhet informerar Migrationsverket eller Polismyndigheten om de kommer i kontakt med personer som vistas i Sverige utan tillstånd. Utöver att detta kan antas stärka arbetet med återvändande kan det också bidra till att motverka olovlig vistelse i landet. Det är också viktigt att komma ihåg att de personer som informationsutbytet i första hand tar sikte på har fått sin sak prövad
av Migrationsverket och ofta också av domstol. Och de har en skyldighet att självmant lämna landet. Regeringen anser att det är angeläget att ett utökat informationsutbyte kommer på plats. Och utredaren ska därför lämna förslag på en reglering som innebär ett utökat informationsutbyte i syfte att stärka arbetet med verkställighet och försvåra möjligheterna att leva i landet utan tillstånd. I uppdraget ligger också att undersöka vilka eventuella konsekvenser det skulle kunna få om en informationsskyldighet inte efterlevs. För att regleringen ska vara rättssäker och inte leda till orimliga effekter för enskilda kan vissa situationer behöva undantas från informationsplikten. Det kan vara fråga om situationer där informationsplikten skulle strida mot ömmande värden, exempelvis inom sjukvården. Utredaren ska utan att på förhand utesluta några verksamheter från informationsplikten bedöma hur regleringen ska utformas och vilka situationer som ska undantas. Utredarens förslag ska vara i enlighet med de internationella regler och konventioner som Sverige har åtagit sig att följa, bland annat Europakonventionen och barnkonventionen, där barnets rätt till utbildning slås fast. Utredningen är redan igång med sitt arbete i enlighet med tidigare meddelade direktiv och kommer att fortsätta sitt arbete nu i enlighet med tilläggsdirektiven. Ett delbetänkande avseende utredningens delar om förlängd eller avskaffad preskriptionstid samt förlängda återreseförbud ska lämnas senast den 31 januari 2024. Slutbetänkandet ska sedan redovisas senast den 30 september 2024. Så genom ett effektivt återvändande och en förstärkt inre utlänningskontroll, ökad användning av biometri, ändrade preskriptionsregler, förlängda återreseförbud och ett utökat informationsutbyte så kommer Sverige få bättre kontroll över vilka personer som befinner sig här, få bättre möjligheter att komma till rätta med problemet med olovlig vistelse och stärka verkställighetsarbetet. Allt detta är viktiga delar i det paradigmskifte som nu genomförs och vi ser fram emot att ta del av förslagen när uppdraget redovisas. Och med detta så är vi tillgängliga för frågor. Då kör vi några allmänna först innan vi går över till enskilda och vi kan börja med Sveriges Radio. Kan Ludvig Aspling och Fredrik Malm svara på om det här arbetet kommer sluta med att vi får en informationsplikt i skola och i vård som inte kan anstå? Ja, alltså det som vi gör nu är att lämna över frågan till en utredare för att göra en översyn av de här frågorna. Och det är ju liksom inte meningen med kommittéväsendet att de som beslutar om de här kommittédirektiven också ska så att säga fastställa vad man ska komma fram till. Så att i det här läget så är det ju inte mitt så att säga jobb att svara på den frågan, utan det är någonting som utredaren får komma med förslag på. Du kanske har en åsikt om huruvida det är möjligt. Och sen tar vi Fredrik. Ja, ja, självklart har jag åsikter. Men det som vi gör här är ju att lämna över frågan till en utredare som ska se över den här frågan. Och ja, det är helt enkelt så det görs i Sverige. Alltså det är det som är själva syftet med hela det här kommittéväsendet som vi har. Men du har egentligen redan svarat på att du vill ju inte undanta hela skolan till exempel. Ja, jag har sagt så här. Det kan finnas både skäl för och det kan finnas skäl emot. Huvudsyftet med reglerna om en reglerad invandring är ju att personer som inte har rätt att vistas i Sverige också ska återvända. Så i slutändan så är ju huvudsyftet att de ska återvända. Det har jag sagt och det tror jag är någonting som de flesta kan skriva under på. Alltså det här är ju genuint svåra och komplicerade frågor, både juridiskt och på annat sätt. Och därför är det ju så viktigt att en utredare i lugn och ro verkligen får överväga alla dessa svåra delar och komma med ett genomarbetat förslag. Vad säger Fredrik då? Är det troligt att vi kommer få en informationsplikt i skolan? Utredaren har ju nu ett år på sig att ta fram vad som jag utgår ifrån och tror alla andra blir ett välavvägt förslag. Och det är ju utifrån de direktiven som vi har som alla också kan ta del av och läsa. Jag känner mig trygg med den här processen. Sedan har det kommit fram att partier har olika uppfattningar. Det är ju vanligt i Sverige. Det är ju därför vi har 8 partier och inte 1 parti så att säga. Men jag känner mig trygg i den här processen. Du har ju slagits för att det ska stå
här att barnkonventionen gäller, och så har du förklarat offentligt att det innebär att vi kommer inte få någon informationsplikt. Så det är väl ändå din bedömning? Ja, barnkonventionen nämns i direktiven, och utredaren har ju nu att ta fram förslag utifrån de direktiven vi har. Men jag känner mig trygg i den processen. Då kör vi TT först och sen Ekot. Jo, men alla de här förslagen kan man ju säga ändå syftar till att verkställa fler, alltså utvisa fler personer. Men om man tittar på gruppen som håller sig undan till exempel, som efterlyst av polisen, då är ju stora nationaliteter där i Afghanistan och Irak, dit det är väldigt, väldigt svårt att utvisa. Så är det säkert att det här kommer att leda till att många fler utvisas från Sverige, som ni vill? Det är precis som du säger, det är två delar i det här viktiga verkställighetsarbetet. Och det ena handlar om det vi gör här i Sverige, och där är det så viktigt att vi har rätt verktyg och att myndigheterna får alla möjligheter att upptäcka de som vistas här illegalt. Den andra delen är ju att arbeta med relationerna i förhållande till de här länderna för att säkerställa, där det är möjligt, att utvisning kan ske. Och där har ju den här regeringen inlett ett ganska omfattande arbete och skapat en grupp där vi, alla berörda statsråd, allt från migration då till justitie, utrikes, handel och bistånd, ska prata med en röst, och därför träffas också regelbundet och säkerställa att vi gör det i relation till de länder där vi måste få till ett bättre fungerande återvändande. Det är ju så att länder har ju en skyldighet att ta emot sina egna medborgare, och trots det är det länder som inte gör det. Sen är det naturligtvis så att i vissa fall så går det ju inte att utvisa personer till länder för att det skulle innebära för stora risker, och så ser ju regelverket ut. Men vi måste ju ändå säkerställa att vi vet vilka som befinner sig i landet, och det är ju inte minst en säkerhetsfråga i dessa tider. Men några skarpa åtgärder kring hur ni jobbar med de här länderna, det har ju inte kommit än. Eller när kommer det? Du säger att ni samarbetar och pratar om det här nu. Det här är ju en ganska komplicerad process som innefattar bland annat det som vi har slagit fast i Tidöavtalet, det vill säga att man ska använda biståndet som ett påtryckningsmedel. Men både på EU-nivå, där vi under ordförandeskapet drev på för att EU ska vara en starkare röst i förhållande till de här länderna, och i Sverige, så behöver man arbeta både så att säga med morötter och piskor, och det är ju mycket diplomati som också är svår ibland att prata om på pressträffar. Och då kör vi Ekot här framme. Ja, jag har två frågor. Det första gäller det du sa, Maria Malmö Stenegard, om att följa internationella konventioner och sådär. Så från EUs håll, den här delen av EU som kallas för FRA, för grundläggande rättigheter, de uppmanar ju medlemsländerna att inte göra så här. Att inte ålägga den här typen av anmälningsplikt till olika delar av samhället. Så dels undrar jag hur ni ser på det. Och sen undrar jag också om ni anser att det är möjligt att upprätthålla den lagstadgade rätten att gå i skola, att kommuner får statliga bidrag för så kallat papperslösa elever, om skolan eller huvudmannen eller vem det nu blir också får en skyldighet att anmäla eleverna. Den typen av synpunkter som då har kommit från EU-håll är ju sånt som måste vägas in av utredaren. Men jag kan ju konstatera att en liknande reglering finns i Tyskland. Där har man valt att undanta utbildningsväsendet, men inte andra områden. Så att det är ju andra länder i EU som har bedömt att det här är genomförbart och också har haft det i många år. Jag vill, precis som Ludvig sa här, jag vill inte föregripa det viktiga analysarbete som utredaren ska göra, precis som vi säger i direktiven, och det gäller ju oavsett om det står i direktiven eller inte, så måste ju svenska lagförslag vara förenliga med de konventioner som vi är bundna av, och där måste en grundlig juridisk analys göras. Och detsamma gäller ju beroende på vad man landar i när det gäller skyldigheten att dela med sig av information, vilka konsekvenser det får för budgetering och annat. Ludvig? En sak som man kan lägga till där är ju att det här är ju en rekommendation som kommer ifrån en av EUs myndigheter, men EU talar ju inte riktigt med en röst där, därför att samtidigt så har ju EU-rätten, alltså direktiv och förordningar, som är juridiskt bindande. Och där erkänner ju EU ingen rätt till skolgång för personer som inte har rätt att vistas i landet, till exempel. Men det är ju precis som du sa, de flesta EU-länder som har den här typen av anmälningsplikt har ju undantagit skolan. Ja,
Så är det. Och det här måste naturligtvis utredaren titta på. Då är det ju även intressant att titta på vad andra länder har valt att göra. Ja, men helt klart är ju att utredarens förslag ska ju vara i enlighet med internationella regler och konventioner som Sverige har förbundit sig till. Och därför så är det ju så viktigt att man tittar på den här frågan ur helhetsperspektivet och också att man också tittar på alla tänkbara undantag som kan behövas. Sjukvården kan vara ett sånt område, det har vi sagt tidigare. Skolan kan vara, men det kan också finnas andra områden. Och därför så blir det ju så viktigt att utredaren får tid att göra det här arbetet grundligt. Och då kör vi TV4 innan vi går över till enskilda. Ja, förlåt, här. Ludvig Aspling och Fredrik Malm, har det varit en diskussion om Fredrik Malm ska medverka här idag? Frågar du frågar nej, men det mig? Ja, inte vad jag vet. Fredrik Malm, har du känt dig välkommen idag? Nej, inte vad jag vet. Jag bara konstaterar att jag är här och här är här där man är. Du är välkommen. Sådär. Men med tanke på att det har funnits ganska mycket källor som har pratat om att ni är djupt oense med den här informationsplikten. Är det här ett försök att då visa en enad front trots att ni inte kommer riktigt överens här? Jag kan ju bara tala för min egen del och jag kommer till de presskonferenser jag blir inbjuden till att medverka i. Och nu är jag här. Om personer säger andra saker så får väl det tas med dem så att säga. Jag kan ju bara utgå från min egen situation. Och här är här där man är och just nu är jag här. Och det är jag trygg med. Och ibland kan ett träd skymma skogen. Och jag vill ändå konstatera att här är fyra partier som står bakom en rad viktiga förslag för att komma till rätta med skuggsamhället. Och det här är ju förslag som borde ha genomförts för länge sedan, men som man i tidigare konstellationer inte har kunnat komma överens om. Men vi är överens. Då går vi över till enskilda. Då kör vi ministern där. Vi kan köra Fredrik Malm här, Ludvig Aspling där och Christian Karlsson.